Nu är vi på Backsjön utanför Arvika. Vi ska köra lite event med kartan. Riktigt fin is. Det har varit lite varmgrader under veckan, men det har fryst på under natten här nu, så jag tror det blir riktigt bra. Det blir en lång dag. De är väl 6 eller 7 personer tror jag som ska göra ungefär 20 varv var. Vi får se vad vi hinner med när det blir mörkt. Det är jag och Kiru. Som är här idag. Så vi får nog att jobba med idag. Vi är bara två. Så. Vi får ligga i. Förhoppningsvis ska det väl bete ganska bra. Det har ju... Som ute på banan måste jag säga, har det ju tinat upp, så det har ju blivit vatten på. Och sen har det frösit. Det har ju blivit som blankis, men... Man får köra upp några spår, så det ska nog bli ganska okej, men när det blir som helt blank is här, så blir det att dubben har bara kanor uppe på. När det blir mer skrubbligt så här, så har dubben någonting att ta tag i. När man får köra några varv så att det blir lite spår, så blir det nog bättre. Men det blir nog halkigt för dem till en början, tror jag. Men jag tror att de flesta av dem har kört tidigare. Kanske inte crosskart, men jag tror de har kört lite rallybil och gokart och såna grejer. De ska nog lösa det. Jag tar inte in en stängfrid någonstans, eller? Det kanske jag tar av dem bak. För de blir ju lite fladdriga, så inte det. Vi kan nog ta av dem bak. Bra. Lägger den kör. Vi får lite annat avgassystem. Lite tystare. Jag har fått låna den här också, idag. Första gången jag kör drönare, men det blir coola bilder av det, så det kanske blir bra. Vad tror du då? Är han klar? Vi har varmkörning, men vad är klockan då? Vad sa du? Han stod i garagen, så alltså. Han borde vara varm. Kanske han ska starta upp den. Puttra runt något varv. Innan han kommer. Stackaren. Du tänder en brasa. Och så väntar vi väl tills som kommer. Så kör vi lite introduktion. Hur vi har tänkt att lägga upp dagen. Jag har lagt upp ett litet schema hur vi ska göra. För att få så mycket körning som möjligt på den tiden vi har. Det blir mörkt ganska tidigt. Så. Banan är lite längre än bara vad tänkt. Jag tänkte att vi skulle ta på en bana som var ungefär 1 kilometer. Den här banan är 2 kilometer. Så det kanske blir att de får köra lite mindre varv än vad det var tänkt. Det är ju ganska stor skillnad mot att köra på banan. För, ja, alltså vanlig banan. För när sjöisarna och plogar banorna så här, så blir det väldigt långa svepande svängar och långa raker. När man gör vändböjen där borta och tillbaka vägen här sen, så går det ju extremt mycket snabbare än vad det är på många banor vi kör på i vanlig van. Så det är svårt att hitta bromspunkter. Och absolut på is. Nu när det är så blank som det är, så. Man kommer nog få känna sig fram lite. Tannan? Ja, vad dog. Jo. Du fri tån. Nej. Va? Ljug inte för mig.